Jag heter Lena och jag undervisar i fiol och piano. Jag satt och kollade på, jag tror det var Lilla Sportspegeln eller något sånt där, när jag var liten. Och så såg jag en tjej spela fiol och hon fick i sin övningsbok fylla i med färger på en orm. Och jag ville också måla den här ormen, så att då ville jag också börja spela fiol för att få måla den här ormen. Jag fick aldrig måla den här ormen då, för jag fick inte rätt bok, men jag fortsatte spela fiol. Jag började spela piano 2 år senare efter jag började med fiol. Och sen så, några år efter det, så fick jag en gitarr i julklapp och lärde mig det. Och sen så har jag nog bara fortsatt med det, och sen gick jag estet på gymnasiet. Och sen så blev det Folkis och musikhögskola och nu är jag. Att se eleven förstå och lära sig någonting och njuta av det den gör. Och kunna förmedla någonting och ha en connection liksom med eleven. Jag pluggar på Kungliga Musikhögskolan till musiklärare för fiol och ensemble. Och så jobbar jag på Adidas. Och så jobbar jag.